Tjena, tjena, tjena och välkomna till Lego Pirates of the Caribbean. Den sista delen, sänka ljudet här så att det hörs lite grann så. Sista delen av det här lilla äventyret först och vi har kommit till On Strange Ties. Det här funkar ju inte förra gången vi försökte, men jag hoppas verkligen att det kommer funka den här gången. Så vi kör på Chapter 1, London Town. Ska vi se om det funkar. Kör story. Hoppas hålla alla tummar vi har att det här funkar. Och om det inte har kommit ut så har det inte funkat. Men jag hoppas att det funkar, så ska vi se. Yes, det funkar! Ska vi se vad som händer här. Hej, hej! Mina herrar, det där är en död man som har väldigt... Nej! Jag vill... Släpp inte! Jag vill inte klappa! Hjälp! Äckligt! Vad heter det? Ungdomens källa! Yay! Den tar jag! Haha, det är säkert Jack Sparrow. Eller? Någon annan? Jag vet inte. Jag ska hitta ungdomens källa. London, ska vi se här. Vad är det som händer? Jack Sparrow är upplyst, som vanligt. Ja. Och där är Mr. Gibbs också, såklart. Och där är en Jack Sparrow till, okej. Ungdomens källa ska vi till. Ta den. Och om jag åker fast så, ja. Han åkte fast. Båda två. Tjena. Captain Barbosa, tror jag. Jo, det är Captain Barbosa. Japp. Lås in dem. Nej. Vänta nu. Han tog en kycklingvin och så ska vi säga, okej, då kör vi! Gud vad det är exciting! Okej, vi ska slå sönder allting vi ser. Vi är Jack Sparrow. Och han slår sönder allting han ser. Ska vi se, Jack, oj vad händer nu? Han skjuter på oss! Sluta skjuta på oss! Hjälp nu. Där. Haha. Kom igen. Hallå där. Så där gör man väl inte. Jack, Captain Jack Sparrow. Kom igen. Tapp den. Nej. Haha. Bam. Där. Hade sån ett fönster. Hallå där. Ingen tar sig an min kompis Gibbs här. Okej, nu ska vi se vad ska vi göra. Vi ska bygga någonting. Det är en sån där som är en grappling hook. Nice. Okej, vad ska vi göra? Ta den där statyn. Tjöd. Okej. Det är en minikit där. Han slår sönder allting han rör vid. Vad är det som händer i det här spelet egentligen? Oj. Okej. Nej, men... Så. Alltså det här har vi gått från ganska snurrigt till helt sjukt. Alltså, det... Han tar ju sönder hela byggnaden där ju. Oj. Nej. Ska jag säga, grappling hookar upp. Det är för att... Om man kör multiplayer så kan man ta
Ah, oui, ça, ça, ça. Ok. Sandro. Så, och sen, så där jag kollar. Det är en sån här specialgrej som man ska. Okej. Där tog vi upp den av någon anläggning. Ja. En anläggning som jag inte förstår, den slänger vi bort. Så sen bygger vi den. Jättebra. Slå sönder det här. För det är fint, här ska vi inte ha. Aha! Du muckar inte med Jack Sparrow alltså, då får du med Jack Sparrow att göra. Kom igen då, kom igen då! Haha! Okej. Ah, jag förstår. Nu ska vi se. Hoppa upp på den. Och så när den kommer flygande så... Ja. Nej, ja! Jag fattar inte riktigt. Den här första banan är... Har jag inte fattat? Fattar inte och fattar inte än. Jag tror att jag fattar. Nej! Oj! Kom hit! K. Yay! Jack Sparrow Rock! Vilken... Oj, oj, ja. Nu kör vi! Oh yeah! Jack Sparrow Rock! Nu ska vi se Emil lite grann och sen hoppa lång! Nej! Det var fel! Fel! Kom igen! Och sen hoppa! Nej! Det är svårt! Ska vi se! Ja! Ja! Kolla! Man kan gå in i det här rummet. Nice! Nu flyr vi! Hej då! Vår gitarr! Jag vet! Jack Sparrow Rock! Det är så kul när... Den där gitarren är så himla obrukbar, alltså kan aldrig gå sönder. En sån gitarr vill jag ha. Man kan bara slå sönder allting man hittar. Oj, hjälp. Nu ska vi se. Tar sönder det här också. Nice! Ja! Ett svärd! Ännu bättre! Nu har vi någonting att fightas med! Så! Hur mycket godsaker vi får här då! Ja, jag är fransk! Men... jag är fransk! Jag vill inte att du ska kalla mig fransk.
shouldn't have done too little. Oh. That's it. What the hell, I think it's coming on this. How about toss Chandra's sock or some thing and ting? Ah! That's not bad. Jag har bokstavligt talat rivit ner hela slottet, eller möblerna i alla fall. De har ingen chans mot Jack Sparrow. Men, kanske inte skulle ha kick egentligen. Nu fastnar han i dörren också. Nu ska jag se. Nej, man kan inte gå dit. Ja, jag fattar. Vi ska ta den här. Vad ska vi köra med de här grejerna? Ska vi se här. Okej. Vi ska alltså upp för trappan och nu ska jag se, försöka det där igen. En gång till. Ska vi se. Stör mig inte nu! Stör mig inte nu, sa jag! De störde mig nu. Nu ska ni få Jack Sparrows vrede! Eller inte. Oh, it's hell. Haha. Slängde tårta i ansiktet på honom. Ah! Men. Ah. Okej. Okay. Nu kommer den. Nej! Oh, hjälp! Alltså. Varför kör den? Alltså jag vet inte vad man ska göra här alltså. Ska vi se här. Så här. Okej, nu. Verkar som vi inte kan komma upp den alls överhuvudtaget. Det var skönt. Nej, det går inte. Jag har ingen aning om vad vi ska göra här. Alltså.
60'lar daha kanka. Aa. Ya fattar. Ah. Atta. Nu har jag slösat flera minuter på det här avsnittet på att göra någonting jättedumt här. Ska vi se om vi kan få. Så. Jag är så skillad det här alltså. Oh yeah. Tog nog bara såhär sidogrej men alltså. Woho! Okej, nu ska vi se vad som händer nu. Cutscene. Oh, tack Mr. Big Gips. Att räddade våra liv. Vi måste upp. Nu kör vi! Men Mr. Gibbs, hallå, alltså. Nu kör vi. Wall climbing. Grej. Oh, Mr. Gibbs! Sluta vara oss i hälarna. Boing, boing. Ja, undan med såg upp. Försiktigt. Försiktigt. Oops. Men. Vad ska man in där eller? Okej, nu förlorar jag jättemycket på det här. Kanske inte. Galtan, vad är det precis där? Ah, vad ska hit? Okej, Mr. Gibbs, do your magic. Sen är det Sparrows tur. Och sen Mr. Gibbs. Vivalavra. Hur ska man komma upp där då? Det var inte lösningen, nej. Men hur? Hur? Klockor ringa i bakgrunden. Oj, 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 vilket. Och det var många människor där då. Ah, ja, jag förstår. I see, I see. Eller inte. Jag kör med skips igen. Ah, som kombinationsgrej. Så ska vi se. Och så kommer vi över här. Jack! Hjälp oss! Eller, vi klarar av de flesta själva, men. Åh, där kommer det till! Haha, oh hjälp, jag har huvudet av. Vilket våldsamt spel det här är! Åh, nej, hjälp!
Jack, George. Åh, försiktigt. Åh. Oj, mycket grips, ramlat ner där nu. Och se. Vosch. Motorenheten, upp vidare! Eller, nej, det är Toy Story det. Poliserna! Eller, trillande poliser. Nu ska vi se. Ja, nu händer någonting. Nu händer någonting. Ja. Ah, nej! Aj. Nej, nice. Oh, nej. Åh, där går mina kvarlevor. Åh. Så. Bam! Bam! Åh, sen så... Ah, det är en minikit där, men... Kan vi inte få... Oj, nej! Jack. Oj, förlåt, Mr. Jeeps. Nu ska jag bygga bro här, så nu får ni flytta på er. Hej! Det är inget speciellt, bara en militär övning. Oj, det där var dumt. Jag har snart blivit på alla mina stads. Ah, men vad gör jag? Försvinn! Men, seriöst! Nu sa tack så mycket. Och sen där. Just det. Mr. Gibbs, do your magic. Ska vi se. Ursäkta, men jag tar för mycket nu. Nice. Vad händer med Jack nu då? Ska vi se. Smack! Okej. Nej. Nu ska jag se. Vad ska jag göra här? Nu ska vi se här. Jag vet inte vad jag ska göra nu. Nu vet jag precis. Men... Hur ska jag göra det? En annan fråga. Jag ska sikta på den. Jag vet inte vad jag ska göra. Hjälp mig någon.
Oj, nej, det var fel. Ah, men. Så. Ja, det här kan väl bli svårare än... jag tror att jag tar och gör så här att jag tar en liten paus och så funderar jag hur jag ska göra det här. Så vi ses efter pausen. Hej, välkomna tillbaks! Jag tror att jag fattar det nu. Nu ska jag se. Ta den och sen U. Titta! Åh! Äntligen! Det tog inte så lång tid att lista ut det, men... Nej, nej! Men... Nej, nej! Men... Där är en till! Och... Två! Där har vi den! Woohoo! Vi har dem! Vi har dem, vi har dem, vi har dem, vi har dem! Woo! Okej, nu ska vi se. Oj! Aj! Jag blev lite snurrig där. Vänta en sekund bara. Så ska vi se här. Så, jag tar en paus. Det är det där avbrutet. oj. Ah, ni hör mig inte. Så, nu hör ni mig. Mammor. Ja, jag bor hemma hos min mamma. Döm mig inte. Nu kör vi. Nu ska vi se här. Nu ska vi fightas mot den här. André. Jack Sparrow. Där är han! Där är hon. Kom hit! Åh. Du ska få din buse. Oh, nice. 2-1. Slå, nu ska vi se. Åh, du slår sönder allting för att jag är så arg på Jack. Bedragar Jack Sparrow. För att han har snott. Den har snott hon. Han. Spoiler. Nu ska du få! Nej du! Nu ska du få! Kom hit! Jag är arg på dig! Oh, det är så här pål... Slåss i pålar här. Eller takpålar. Din... vad är det för någonting? Men... Svin! Jag vill inte ha dig. Men hur? Hur hela tiden kom den upp? Kom jag upp dit? Oj, där. Vänta, om jag kan kanske hoppa på... Nej. Ah, men hur? Nej, man kan inte hoppa på hans huvud. Nej, vänta, det är ju han med. Smart trick.
Nu då? Ah, man ska... Alltså, oh, ja. Mm. I see, I see. Nice. Kul. Nej, men det är Jack som ska spela. Eller, spela nu. Nu har jag fått spela. Spela på hjärnan. Nice! Oj. Vad händer nu? Du är nog dödlig nu, eller? Kanske hon börjar också dansa. Aj. Hur ska jag ta mig ifatt henne? Finns det något här uppe som kanske hjälper? Eller? Det där hjälpte inte. Ett dugg. Hur? Tack så mycket hörru. Vänta, här då. Nej. Alltså. Nu kanske jag ska ha hjälp från honom i alla fall. Jag har aldrig spelat det här, kommer inte... Jag vet inte, lista ut. Det här var ju... Det är säkert en jätteenkel lösning på det här, men... Ja. Det var lösningen. Nej. Ta vad det är. Yes! Vi tog henne! Åh! Vilket sött litet par. Oj, okej.
Ok. Ja, det har jag inte väntat mig. Och inte det där heller. Okej. Skumt. Visa oss. Eller nej, nu kommer han nog. Han åt upp den! London Town, level complete for replay unlocked. Okej, okay, vad fick vi oss? Grum. Fick vi, okej. Okay. Det var det. Och 55% True Pirate, okej. Okay. Det ska vi se. Och total 500 042. Ja, någonting, ja. Den är den enda som jag låst upp. Okej, okay, Goldbricks, complete level. Och det var den då. Okej, okay, vi continue story då. Vi ser vad som händer sen. I nästa avsnitt. Får det bli, för nu är det här avsnittet slut. Vi ska kolla på den här katten som är efter den här. Och sen så är avsnittet slut för tiden har runnit ut. Ja, där är den. Ah! Vilken bandlig själ. Okej. Okej. Ja, jag vill mest källa. Tre tonne där och... Ja! Vi dör inte. Yes, det gör vi! Ja. Historien bakom den. Ungdomens källa. Då du ska hitta den åt oss. Okej. Okay. Bravo, bravo! Släpp honom. Tack så mycket. Hej då! Eller inte. Ja, vi kastar svängelse. Hej då! Okej, okay, då får vi avsluta det här med. Hoppas att ni har gillat det här. Hoppas att ni kollar igen i nästa avsnitt för att se vad som händer då. Ja, det var allt för det här avsnittet. Hoppas ni gillar att kommentera, prenumerera och allt sånt där. Och ja, du med ditt spelande. Om ni vill se mer av det här Lego universumet så säg bara till. Kommentera här nedanför så kör jag gärna mer videos på det. Ha en trevlig dag. Vi ses. Hej då.